det här är ett sätt för Försvarsmakten och samhället att visa att vi respekterar de som på ett osjälviskt sätt har varit ute under många år och genomfört insatser. Och vi har ju faktiskt till dags dato haft ungefär 115 000 svenska män och kvinnor utomlands sedan 50-talets början. Så jag tycker det är viktigt att man uppmärksammar. Idag minns vi. Idag känner vi stolthet. Idag uppmärksammar vi och hedrar det som genomfört internationella och nationella insatser. Vi har under de senaste åren arbetat enträget med att skapa en värdig tradition där vi i gemenskap visar vår erkänsla för dem som gjort insatser för Sverige. Alla de medaljerade, precis som deras kamrater tidigare, är värda all vår respekt och all vår erkänsla.